Hej och välkomna. Idag ska vi ta oss en titt på Borås. Och först ska vi ta oss en titt på Gustav Adolfs kyrka. Kyrkan invigdes på Kristi himmelfärdsdag 1906 av biskopen Hjalmar Danell och den restaurerades mellan 50 och 52 mellan 2005 och 2006. Och längst bort på torget här så ser vi det Handelsbankens hus med där bak. Och jag står på trappan till tingshuset. Vi senare kommer att se i slutet av filmen. Den 31 december 2015 bodde det 108 488 personer i Borås kommun. Borås grundades 1621 av Gustav den andre Adolf och staden bildades framförallt för att de så kallade gårdsfarihandlarna, eller knallarna som de också heter, skulle kunna beskattas. Och här har vi kommit till Stadsparken i Borås.
Tack för att ni tittat. Ge gärna filmen en tumme upp. Prenumerera. Så ses vi nästa gång. Hej.